Tjena David, vad händer för dig framöver? Jag hade möjlighet att coacha ett lag i Ungern, så jag åker redan onsdag den här veckan. Kan du berätta lite om laget som du ska coacha? Det är ett lag i ungerska ligan, damer, som spelade Eurocup under hösten. Det heter Pink Pesci och vår damlandslagsspelare Ashley Key spelar. När blir första matchen för dig med laget? Ja, det är snabba puckar. Första matchen är redan nu på lördag. Så att det blir korta förberedelser och så in i hetluften direkt. Hur ser säsongen ut framöver? Det är ungefär 3 månader kvar av säsongen. Och då är det inklusive grundserie och slutspel. I slutet på februari så spelas också Ungerska kuppen som laget är kvalificerat för. Det är lite kul, för vi kupp är någonting som vi inte är så vana vid här hemma, men det är väldigt stort ute i Europa. Så att det ska bli häftigt att uppleva det. Hur är basketkulturen i Pers? Det är en stad med stark baskettradition, och de har haft lag i Euroleague en massa år och varit väldigt duktiga. Och nu finns det 2 lag i Pers. Och det är faktiskt så att match nummer 2 kommer vara derby mot det andra laget. Så att det ska bli häftigt. Vad ser du mest fram emot nu när du kommer ner till Ungern? Det ska bli roligt och utmanande att få vara coach på den här nivån. Det är någonting som jag har sett fram emot. Och någonting som... ja, liksom har drömt om att få göra, och så vet man aldrig liksom när sådana möjligheter kommer. Och nu kom den här möjligheten väldigt snabbt. Det var någonting som jag kände att här måste jag göra. Ja, så vi får se. Det kommer säkerligen vara väldigt, väldigt hårt arbete och jobbigt på många sätt och vis. Men så ska det vara. Lycka till!